Det har släppt en ny uppdatering av Minecraft. Och med nu så menar jag för ett tag sedan. Den här nya uppdateringen bestod av nya djur. Jajamän, de här djuren finns. Och vi ska försöka hitta dem. Framförallt så ska vi försöka hitta en get. Hur går det? Vi får se. Vi ska försöka hitta en get. Ja. Och vart hittar man geter? Jag tror att de sa i deras uppdatering att den finns i berg. Så vi måste hitta ett berg. Ska vi gå ut på en vandring för att hitta en get alltså? Ja, det måste jag vet ju vart det finns berg. Uh-huh. Det finns åt det här hållet hitåt. Okej, okay, alltså, ja, men då tycker jag vi gear upp och så gör vi det här. Ja. Vi ska hitta en get. Snöberg. Måste ha snö. Alltså vi måste göra en getdel till vårt zoo. Jag är fan taggad. Det här är som Sagan om ringen. Vi ska ta oss till Mordor. Ja, typ. Jag tar den med mig i en sadel om man skulle kunna rida på geten. Ja, jo, men det är bra. Jag ska passa på då medan ni går upp och se om våra villager har fått barn. Det har de inte. Jag tror att de måste ge dem potatis eller sånt. Potatis. Hur mycket wheat behöver jag? Så mycket som du kan. För jag tänkte ge lite bröd till villagerna så att de kanske kan ha sex med varandra. Mm, nice. Och jag känner också att de, nu vi är ofta här liksom hänger och kanske skönt för dem att få lite egen tid. Vi sticker iväg nu. Vi kommer sticka iväg. Jag ska gå och säga det till dem sen. Att mamma och pappa, det kommer bli FF nu. Och då så här, ja. Alltså båda två ser inte oss som vårt föräldrar. Nej, en av dem ser och en ser oss som en som fiender. Ja, precis. Jag slänger ner lite bröd till dem här och sen får vi se om de väljer att ha sex med varandra eller inte. Okej, här kommer lite bröd. Jag vet inte hur mycket bröd de vill ha. Ge dem jättemycket bröd. Nu de tittar på varandra. Åh, de är kära varandra. Va? Shit, det funkar! Oh! Det funkar! Ser du, Emil? Jäklar! Det funkar! Vi går. Ja, vi går till, vi måste ge dem lite utrymme, hörni. Men jag vill se! Nej, men vi måste ge dem lite Victor, space. Victor! Men jag vet inte hur det funkar. Ge dem ju space! Jag tror det är okej. Okay. Ge dem space, Victor. Det är shit, ni behöver bli arga ju. Den stora getjakten börjar nu. Victor, är du långt kvar? Det är inte långt kvar. Jag börjar fundera på om de här jätterna faktiskt finns. Det gör de. I will believe it when I see it. Ja. Liksom. Vad vet du nu, Victor? Nu har jag Victor mot. Det här är bra. Nu är vi snabbare åka. Ja, nu kör vi! Vi är på god väg. Emil, titta rakt bak. Det här är du, Joel. Hej, hej! Får jag åra, Emil? Får jag åra med årorna? Okej, okay, Joel, ta över. Hur gör jag? Men Joel, ro bra! Ro bra! Ja, jag får väl ro. Där bort är ett berg med snö på. Jag vet inte om det är tillräckligt högt. Är det inte dit vi ska då? Vi kan gå upp och kolla där. Är det inte jätter under där? Nej, det är får. Vi går upp till, jag tycker vi kollar. Det här är som att bestiga Mount Everest, hörni. Det är viktigt att akklimatisera. Ska vi bygga någon basecamp då först då? Är någonting som står där uppe. Är det get? Det är en svart. Men det kan väl vara svarta, eller? Vi måste akklimatisera för att om man går upp för snabbt då kan man få dyka sjukan. Så ja, jag tycker att vi gör ett litet basecamp här nere. Det är lite Everest basecamp. Då tar ni era ishackor så går vi upp här. Men ta det försiktigt. Där är ju någonting. Där står den. Här, följ efter mig. Men det är inte det ett får? Nej, är det det? Det är ett får. Vi måste undersöka. Det är ett får. Åh, besviken! Du är så porrör! Om ni tittar rakt bak här, dit jag tittar. Det finns väldigt mycket fåraktiga varelser som de går omkring där borta. Men det ser ut som att de har någonting på huvudet. Ser inte. Oh my god, jo. Där! Ja, där! Ser att de har... Ja, det ser ut som att de har någonting på huvudet. Det ser fan ut som att de har någonting på huvudet. Oh my god! Victor! Jag springer efter, jag ser också. Oh my god, ni kommer få se den första get i Minecraft. Ingen annan streamer har någonsin lyckats. Är det jätten i Minecraft nu? Är det? Det är jätten! Det är jätten! Det är jätten! Oh my god! Döda dem! Döda dem! Nej, vad gör ni? Stopp! Det finns ett limiterat antal, ta det lugnt! Nej! Vad gör du? Nej! Joel! Men jag behövde getkött! Det finns hur många som helst, ta det lugnt! Oh my god, kolla! Det är get! Det är jättejätter! Oh okay. My god! Oh my god, snyggt gjorda! Kom här. Ja! Ja! Oh my god. Vänta, det här är ju typ sånt. Det är ju den snälla geten här. Är det den snälla geten? Det är den snälla geten. Kan man sätta en... Vi måste gå lägga oss. Jag har en get. Geten, stanna här med min simma så jag sover. Så, jag har gått och lagt mig. Okay. Jag med. Nice, bra. Här finns det lamor också. Va? Lamor. Men lamor, det är inte uppdaterings. Old news. Okej, men ska vi ta de här getterna hem då? Ja. Har vi en hink? Ja, jag har en hink. Ja, då ska man kunna mjölka dem. Okej, hur mjölkar jag den här geten då? Högerklicka på den med bucketen. Ja! Jag har getmjölk! Va? Vad händer om du häller ut det? Blir det som mjölkfall? Nej, det verkar... Jo, jag kan dricka det.
Ah, nu... Och, hur smakar det? Var det gott, Joel? Pikant smak. Man kanske kan göra pannkakor på det. Ska vi börja dra och smaka? Kom igen, geten. Du ska få ett nytt hem. Jag får ju vara er försvarare helt enkelt. För att jag har ju inte en get att dras med, utan jag har bara ett svärd. Okej, vi är ner för bergen. Det är ett stort steg. Ett stort steg. Kan vi sätta dem i båtarna? Ja, kan vi göra. Geten, du är den första geten som någonsin går på en bro i Minecraft. Fattar du hur stort det här är, geten? Kom igen, min get. Ja. Dränk dem inte nu. Det är väldigt viktigt. Vänta, Victor has made it advanced. Whatever floats your goat. Ja. Wow! Titta på mig, Emil. Jag med. Alltså, jag är fortfarande orolig för att de ska dö på vägen. Jag vet att vi har åkt med kor och sånt där och de har dött på vägen av olika anledningar. Din diet är jätteglad ut, Emil. Det är den inte. Jag ser hem. Vi är hemma. Mamma, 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 pappa, pappa, pappa. Vi klarar det. Okej, nu är vi snart i mål nu. Det är ju typ första gången vi lyckas med någonting någonsin i Minecraft. Ja, men vi är inte hemma än alltså. Ja, men ta inte in geten i Nether nu. Varför inte? Det skulle vara jättejobbigt. Vi ska till sot med geten, Emil. Men Nether ser så invigande. Nej, Emil, stå emot. Stå emot. Jag tror aldrig att en get har varit i Nether. Jag är ledsen, grabbar. Jag måste. Men Emil! Jag måste veta vad som händer om jag tar geten till Nether. Nej, Emil! Gör inte, Emil! Vi måste... Den följer inte med. Geten är inte här. Nu, den är där. Där är den. Emil, kom tillbaka. Ja, nu har jag kvar den i repen. Okay. Vi är nästan där. Kom igen nu. Okej, första geten är inne i sot. Ja! Jag gör en liten hage här åt getterna. Det måste vara jättehöga kanter på den. Ja. Okay. Joel, om vi tänker om vi skärmar av här bara. Okay. Här kanske blir liksom gethagen. All right. Okay, nu är min... Nej, den hoppar upp. Den hoppar upp kanten. Nej! Nej! Herregud! Gud, den hoppar hur högt som helst ju. Okej. Vi behöver bygga tak. Jag gräver ner det. Just det, för sås är det ju ibland på zon. Jäklar, de hoppar skithögt. Jag tror inte vi behöver bygga tak nu. Jag tror inte de kan hoppa upp över. Nej, men alltså det finns ju alltså säkerhet i det här då. Säger du att jättarna har sett himlen för sista gången? Alltså, om de inte kan skärpa sig... Ja. Aj, jag blev stångad av geten. Ja, du har ju för tusan fångat in den, tagit bort allt ljus från den. Så nu, det här känns bra. Nu ser man in här. Okej, nu ska jag testa ifall man vill bättre skaffa lite getbarn här. Här har vi Wheat. Han blev jätteglad. Ja, nu har de sex. Har de? Va? What a man. Oh my god, det var sex. Ett barn. De har ett getbarn. Oh my god, Emil. Det är ett getbarn. Hej. Är det sant? Det är första gången i Minecraft ni får se jävlar, det här. Det är jättegulligt. Åh, Victor, vi gör ett till getbarn. Då måste vi veta det. Vila lite grann. Okej. Vad heter getbarnet? Bengt Bä. Det är bra. Bengt Bä tycker jag. Ja, nice. Alltså, det här kunde inte ha gått bättre. Vi måste också kolla om våra villager haft sex. Det var ju ändå väldigt erotisk stämning där. Ja, ska vi ta en titt på dem också? Jag ser en villager. Jag ser två villager. Det är två villager. Nej! Varför har de inte... Men kan de ens få barn? Vad gör ni för någonting? Okej, jag sönder glaset här och så kastar jag in lite mer bröd. Tänk bara på att... Ja, det var svårt som fan att få ihop dem. Nu har de jättemycket bröd ju. Så de får så mycket bröd. Och nu tittar jag bort. Vi tittar bort. För jag tror att det kan vara så... Jag tittade för länge förra gången, tror jag. Då blir jag lite skygga. Åh, jag vill veta om de har sex med varandra eller inte. Men vi kan få reda på det snart, Emil. Grabbar. Gabba. Åh! Va? When a man loves a woman. Nej! Det är ett barn! Det är ett barn! Ja, stopp, vi måste stänga in det. För det kan hoppa ut genom fönstret. Ja. It's beautiful. Wow! There's a lot of babies. Det här är otroligt ju. Yeah.